Det här vill jag berätta för er. Därför att den här inre konflikten är en förklaring till någonting som ni allesammans har undrat över. Varför män i min ålder, liksom, någonstans plus 50 sådär, plötsligt bara börjar liksom fejda ur och tappa det. Och bara så här. Bara liksom ger upp och inte kan lära sig någonting nytt. Och bara gnäller på allting och allting är bara dåligt. Och allt var bara bättre förr. Och vad är det för skit? Och vad håller de på med? Och vad är det där? Och nej. Och det, allt är bara fel. Och det var mycket bättre förr. Vädret var bättre. Somrarna var bättre. Det var mer snö på vind. Allt var bättre. Det var riktigt godis. Det var andra. Det var så här, bilarna. Det var riktiga bilar. Amazon, det var en riktig bil. Den kunde man fan köra på aceton. Och inga jävla bilbarnstolar och säkerhetsbälten och sånt där skit. Jag låg och sov raklång som en varmkorv i bakluckan. Eller vad fan. Från Sälen till Stockholm. Det tog jag ingen skada av. Och så här. Vad är det som händer med de här männen? Jo, det är ju sjuåringen som har börjat ta över. Min inre sjuåring, han har inte varit med om någonting efter 1971. Han är inte intresserad överhuvudtaget. Han tycker Gunnar Sträng, det var en riktig finansminister. För det är den enda jävla finansminister han kan. Och han har börjat diktera. Och det här är förklaringen till varför man blir som man blir i den här åldern. Ni ser, jag är typisk representant för den här typen av män. Ni kan, alltså, vad har jag för intressen? Jag vill klaga på saker. Jag vill klaga på särskrivningar, felparkerade elsparkcyklar. Jag vill titta på när människor misslyckas när de ska backa med släp. Det är en av mina favoritgrenar, så att säga. Jag vill prata utan att behöva lyssna på andra människor. Det är ett av mina stora mål i livet. Så att säga.